Det är då dags för Växjö kommuns jämställdhetspris 2009 och det går till tjejjouren Hera och jag ber Jenny att komma upp. Och motiveringen för årets jämställdhetspris är att kommunstyrelsen har beslutat att 2009 års jämställdhetspris tilldelas tjejjouren Hera för sitt arbete med tjejer och unga kvinnor som är eller har varit utsatta för psykiskt eller fysiskt våld, sexuella övergrepp och andra typer av förtryck. Våld mot unga kvinnor är ett oerhört allvarligt samhällsproblem som hotar en fortsatt utveckling av jämställdheten. Tjejjouren arbetar på ideell basis med såväl förebyggande som stödjande verksamhet. Tjejjouren Hera drivs på ett utåtriktat sätt där allt från nattvandringar, föreläsningar kring anorexi, självförsvar och MSN används för att få kontakt med unga kvinnor. Budskapet är att ingen ska behöva utsättas för någon form av våld, men om det ändå händer så finns det alltid någon på tjejjouren Hera att prata med. Det är mycket meningsfullt att dela ut jämställdhetspriset till en verksamhet som gör så mycket för många och skapar medvetenhet kring jämställdheten. Och även här är det då ett diplom och en check om 5 000 kronor och ett mycket stora lyckönskningar och välgång till ert oerhört viktiga arbete som ni gör som sagt på ideell basis. Du är student men ni går nattvandringar och gör många viktiga. Stort grattis! Om jag hörs ändå. Så. Vi i Tjejjouren Hera är fruktansvärt glada och tacksamma för att vi har fått jämställdhetspriset nu i år. Och även om vi först och främst riktar vår verksamhet mot unga tjejer i dagens samhälle så försöker vi ändå få med killar och män i vårt arbete, för att om vi alla jobbar tillsammans så kommer vi nå mycket längre, och jag tycker ändå att vi har kommit en väldigt bra bit på vägen. Jag tror att vi alla blev överraskade. Jag stod på jobbet och hörde på radion när vi hade fått det här priset. Och vi vill tacka de som har nominerat oss till priset. Och vi vet att det finns jättemånga som arbetar för jämställdhet. Och att vi har fått det här priset gör att vi känner oss väldigt uppskattade för det arbetet som vi lägger ner på ideell basis. Och detta har fått oss att jobba lite hårdare och lite bättre för att kunna nå ut till lite fler tjejer, och hoppas att vårt arbete kommer att få många tjejer att få bättre självförtroende, bättre självkänsla och komma längre i samhället än vad de gör nu. Tack så jättemycket!